Hej på er, Fredrik här och en ny video. Och i den här videon så tänkte jag visa och förklara vad en batteriladdare, en smart intelligent batteriladdare har i sig som kallade laddningssteg. Ni kanske har hört talas om det. Bulk, absorption, floating och så vidare. När de kom ut på marknaden, nu är det ett tag sedan, så blev jag också så här fråga, vad är det här för någonting? De olika steg. Jag är ju van att den här gamla, som ni ser på den här bilden, den så kallade stendumma, som skickar pulser och laddar vårt batteri då. Men en intelligent, smart batteriladdare har ju de här laddningsstegerna. Och Victron till exempel har ju som IP65, som ni ser på den här bilden, de här laddningsstegen. Och det finns ganska många laddningssteg anpassat kanske då till typ av batterimodell som gel, AGM, litium och så vidare. Men i den här videon så tänkte jag förklara lite hur det funkar, varför de är till där och så vidare. Så ja, är ni intresserade? Häng på så kör vi! Ja, men då kör vi. Ja, som sagt var, en smart batteriladdare har ju då de här olika laddningsstegen. Absorption, bulk, floating och det kan vara sulfateringssteg och så vidare. Det finns många steg egentligen en laddare kan ha. Men ofta så har vi tre steg alltid med i en batteriladdare som är intelligent. Och det är bulk och det är absorption och floating. Och som ni ser framför er här så har vi ju då ett batteri, 12 volt batteri. Och glaset här ni ser, det ska ju representera batteriet. Och det ni ser här, tillbringar med vatten, det är batteriladdarna. Så att enkelt ska jag nu beskriva det här. Så att första steget är ju bulk. Och vi bulkar, vi har ett tomt batteri där som glaset representerar. Och nu är första steget, bulk, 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 bulk. Och det där vill vi inte ska hända. Nu är det överfullt. Alltså behöver vi ha ett steg till. Ja, det där vill vi inte att det skulle hända. Vi vill inte ha ett överfyllt batteri. Så vi tar om det från början då. Och det som brukar vara, det är ju ett blysyrabatteri har en bulksteg ungefär till 80%. Medans litiumbatteri kanske har ända upp till 95%. 90-95%. Det där av det är, det går väldigt fort att ladda ett litiumbatteri då. Ja, det här var alltså bulksteget. Tomt batteri, tomt glas, bulksteg, första steget. Andra steget, då har vi något som heter, då brukar det liksom sakta ner. Det går väldigt fort att fylla med bulk, laddning så säger jag. Laddningssteget bulk. Absorption är nästa steg. Går mycket saktare. Ser ni? Jajamän. Tar sin lilla tid. Ända fram dit ungefär. Och det tredje steget heter floating. Och det är egentligen ett underhållssteg. Där vi håller batteriet fullt genom att sätta i några droppar när det sjunker, vart efter det sjunker, så fyller vi på lite så att det är fullt. Den känner av, det sjunker, vi fyller på lite till vart efter förbrukarna har tagit ur eller om batteriet själv laddar, så fyller floatingsteget på så att det alltid är fullt. Så där mina vänner, då har jag försökt att visa att de här tre stegen, bulk, absorption och floating. Och bulksteget som sagt var, litiumbatteri, det går väldigt fort att ladda ett litiumbatteri. Den kan vi ha ett bulksteg upp till kanske 90-95%. Blysyrabatteri så kan vi kanske ha 80% bulksteg. Och sen kommer vi till steg två, absorption. Och det tar lite tid som ni såg. Liksom så att påfyllningen blir långsammare. Och det, därav så tar det lite mer tid av ett blysyrabatteri att bli laddat då, än ett litiumbatteri.
Och tredje steget, floating. Då är det ett underhållssteg som bara droppar ner lite vatten då, eller laddning i batteriet. Så att det ser till att det är fullt hela tiden då. Så. Jag försöker förklara enkelt. För när den intelligenta laddaren kom ut på marknaden så kände jag att men vad är det för någonting? Jag förstår ingenting. Olika steg. Och det kan finnas en femstegsladdare. Sulfateringssteg och så vidare som jag nämnde förut. Men just de här tre stegen är ofta med i en intelligent laddare då. Ja, en liten kort video från mig. Ha det gott, vad brukar vi säga? Kör snyggt, ta hand om varandra. Hej på er!